Hej, vi ska titta närmare på D-Links 3G-USB-adapter DWM-156. Idag kan man komma åt internet nästan överallt. Allt som behövs är en dator, ett 3G-abonnemang och ett 3G-modem. Tittar vi inuti lådan så hittar vi en manual och själva 3G-USB-adaptern. Installationen är enkel. Sätt i SIM-kortet och plugga in den i en ledig USB-port. Alla drivrutiner och den programvara som behövs finns på adaptern. Om vi sammanfattar de viktigaste funktionerna på 3G-USB-modemet DWM-156 hittar vi 3G-USB-adapter som fungerar med samtliga mobiloperatörer, enkel att installera och den kan användas som modem med D-Link-router som har SharePort-teknologi. För mer information och fullständig specifikation på 3G-USB-adaptern DWM-156, gå in på www.dlink.se.